Här har vi Cheva-familjen från Blizzard. En väldigt allsidig och rolig skida som funkar grymt för dig som vill ha en ganska allround all mountain. En som är väldigt lekfull men ändå en som är väldigt fartstabil också. Så det här är en ganska bred målgrupp skulle jag säga. Det de har gemensamt är ju egentligen att du jobbar med metall under foten. Vilket gör att du får en bra fartstabilitet. Och så går det upp som en liten ås kan man säga i mitten. Men så har du ingen metall i topp och tail. Vilket gör då att den blir väldigt lättmanövrerad, lekfull. Så den funkar klockrent om man är i tajt skogsträng eller bara vill ha en rolig skida att latcha med. Klockrent även pistmässigt om man vill köra lite kortare svängar eller stå på lite längre svängar i hög fart så funkar det jättebra också. Börjar man med Cheva 9 här då så har du en lite smalare midja. Vilket är klockrent för dig som kanske åker säg 80% pist kanske och 20 off pist. Då får du en lite smalare midja, lättare upp på kant, får lite mer effekt från skidan liksom. Men såklart åka utanför stängslarna, känna på det klockrent också. Vill man få lite mer surfkänsla och verkligen sträva efter att åka de här fina pudoåkarna när det är 30-40 cm snö och vill känna surfen så bör man ju gå upp på Cheva 10. Där får vi ju lite mer midja på skidan vilket gör då att få en bättre bärkraft men fortfarande funkar jättebra i pisten. Den blir inte tråkig och död utan man får fortfarande en bra respons från skidan. Är det så att detta är några skidor som du skulle kunna tänka dig som passar bra till dig så är det bara att slå en signal eller komma in till butiken så ska vi kolla om det kan vara bra kandidater.